Verktyget för inlämningsuppgifter ger dig tillgång till många praktiska funktioner. Men en sak som den inte ger är möjlighet för studenterna att läsa och kommentera varandras arbeten. Utan är du ute efter en sån funktion så får du istället använda en mapp eller en diskussion. Men så här enkelt skapar du en inlämningsuppgift. Du börjar med att öppna den mapp där uppgiften ska ligga och så klicka på Lägg till-knappen inne i mappen. Rulla ner och välj att det är en uppgift som ska skapas. När du skriver rubriken är det bra att tänka till så att du gör den väldigt tydlig både för dig och studenterna. Skriv inte bara lämna in här eller något i den stilen, utan skriv vad det gäller för uppgift. För att vara ännu tydligare så finns det också en textruta där du kan lägga till en förklarande text. Lite längre ner på sidan kan du bestämma om det ska gälla en tidsgräns för uppgiften. Och så är det ju för det allra mesta. Och här kan man antingen välja ett exakt klockslag eller i slutet av en specifik dag. Jag tar och väljer det senare. Och så klickar jag på kalendern för att välja vilken dag det är som gäller. När jag har satt en tidsgräns så får jag också möjligheten att bestämma om det ska vara tillåtet att lämna in efter tidsgränsen eller ej. Och det beror ju på uppgiftens karaktär. Om det är en hemtenta så vill jag givetvis inte att man ska kunna lämna in efter tidsgräns. Så i så fall plockar jag bort den bocken. Men i det här fallet är det en exekutionsrapport och det är bättre att man lämnar in efter tidsgräns än att man inte lämnar in den alls. Så jag låter bocken vara där. Jag kan välja om den ska vara obligatorisk och aktiv, ja eller nej. Det beror ju på om studenterna ska kunna se den nu eller senare när jag har aktiverat den. Men de ska kunna se den så snart jag har sparat, har jag tänkt. Och här kan jag också ladda upp filer om jag vill lägga en fil som bilaga till uppgiften. I den sista sektionen på sidan så kan jag välja om det ska vara en individuell uppgift eller en gruppuppgift. Standardinställningen är att det är en individuell uppgift. Men i det här fallet så vill jag att studenterna ska kunna lämna in i grupp, så då väljer jag att det ska vara grupper. Och den som är mest praktisk att jobba med är den som heter elevdefinierade grupper, så den tar jag. Och även om jag har valt att det ska vara grupper så är det fortfarande möjligt att lämna in separat om det skulle vara en enskild student som inte har varit med och behöver komplettera efteråt. Inlämningsstatus kommer jag att använda senare när jag granskar uppgifterna för att markera vilka som jag har granskat och ej. Den finns på svenska och på engelska. Och slutligen bestämmer jag om jag vill använda bedömning på It's Learning eller ej. De här skalorna kommer att ändras för att förtydliga att det inte rör sig om ett fastställt betyg. För ett fastställt betyg det ska ju föras in i LADOC. Jag tar och väljer godkänd eller inte godkänd som bedömningsskala. Och när jag har valt en bedömning får jag också välja om den ska läggas till i bedömningsöversikten. Och det vill jag, så den bocken får vara kvar. Och slutligen så klickar jag på spara. Och så ska vi titta hur uppgiften ser ut. Och här kommer då den information som jag skrev in. Skulle jag nu behöva ändra någonting så kan jag föra muspekaren upp över kugghjulet och välja redigera. Och under här så kommer en lista över samtliga studenter. För en student i kursen ser det ut på det här viset. Att i och med att jag har lagt in uppgiften med elementet för uppgift så kommer den med här under uppgifter direkt på första sidan. Den är ju givetvis också tillgänglig om studenten öppnar mappen där jag la den. Men studenten kan klicka på valfritt ställe, antingen här eller där, och kommer då direkt in i uppgiften. Ser informationen jag la in, ser inte listan över studenter här nere, utan studenten ser ju alltså bara sin egen. Och så klickar studenten på knappen för svar. Och laddar upp sin fil. Studenten kan skriva en liten text till mig ifall studenten skulle vilja. Och i och med att jag valt att det här skulle vara en gruppuppgift så har studenten också möjlighet att lägga till vilka som har varit med i gruppen här nere. Så studenten lägger till sina kurskamrater. Och slutligen så klickar studenten på lämna in. Och då förändras sidan för studentens del. Istället för en knapp för att lämna in så har nu studenten längst ner på sidan
En bekräftelse på att arbetet är inlämnat och vilken tid det är inlämnat och att det här ännu inte är granskat. Om studenten nu upptäcker att det är något fel i inlämningen så kan studenten klicka på redigera för att ändra sin inlämning. För mig som lärare har det också hänt saker. Nästa gång jag går in i kursen så ser jag under följ upp uppgifter att här finns en exkursionsrapport. Så jag tar och klickar på den. Och så går jag ner en bit. Och då ser du här att i listan, här låg ju tidigare alla studenter en och en. Men i och med att Nova lämnade in för en grupp så har nu de här studenterna klumpats ihop i en grupp. Och när jag bedömer dem så kommer jag att bedöma alla tre studenterna samtidigt. Och för att bedöma så klickar jag på Visa. Och sen kan jag klicka här för att öppna deras fil. Och här är det nu två saker jag behöver ställa in. Dels behöver jag ställa statusen för uppgiften och det gör jag genom att klicka på neråtpilen här. Jag kommer att sätta den här som granskad. Men det finns några till som är väldigt praktiska att känna till. Dels granskning påbörjad. För vad den gör det är att den spärrar uppgiften så att studenten inte har möjlighet att redigera sin inlämning. Och det är väldigt praktiskt om du har många arbeten att bedöma. För då vill du inte att studenterna ska börja ändra i saker som du kanske har börjat läsa redan. Och sen är komplettering krävs är nödvändig om det är så att du har granskat ett arbete men vill ha in en komplettering. För om du sätter granskad då spärrar du också så att den inte går att komplettera mera. Och sen så för det andra, i och med att jag valde bedömning så måste jag också sätta en bedömning. Och den här är godkänd. Och i rutan här under kan jag skriva en kommentar till studenterna. Här går det att ladda upp en fil till studenterna. Om jag till exempel har valt att ladda hem deras arbete och kommentera direkt i arbetet så laddar jag upp arbetet här nere. Och i och med att detta var satt som en gruppuppgift så kan jag faktiskt också som lärare ändra gruppsammansättningen. Om nu till exempel Hanna kommer och säger att jag var också med i den gruppen men Nova glömde lägga in mig. Då kan jag lägga till henne. Men nu är jag klar och jag klickar på spara. Studenten hittar sin bedömning antingen genom att gå in och klicka under slutfört eller genom att gå in i mappen där uppgiften låg och öppna uppgiften.